fortfarande. Horrycraft! Ja, vi är live nu igen. Hej! Morgens! Mokepani reporting in. Mokepani reporting in och Konfen reporting in. Vi hoppar rakt in i Reactive mot Club 5 Ever som är vår egentligen 18-30 match. Ja, den är... Jag ska komma in game här nu. Jag vet ju rätt. Vi har korta rushade intron här. Det är nämligen så att Reactive leder 15-12 just nu mot Club 5 Ever, och de är i ett 3v2-läge och håller på att planta bomben här, så att... Vart blockar det Kassasa? Jo, orsaken till att jag hoppar in så här mitt i meten är för att Reactive ska spela... Ja, oh, där tog de hem det. Reactive ska spela också vår 20-0-match mot Turbo Grizzlies. Så... Och därför så valde vi att hoppa in för att tillika kunna förklara att vi låter Reactive ta en liten pissepaus här emellan. Och Kassasa fick en Falchion case förutom att de fick de här poängerna från den här matchen också. Win. Allt hemåt. Allt är hemåt. Månne han öppnar den direkt? Jag tror jag det. Han fick fast pengar i kön. Det är väldigt det. Men har jag rätt om jag säger att nyckel, alltså de nycklarna med vilka man öppnar de här lådorna, priset på dem har gått ner. För första gången i världshistorien. Skulle det vara så, ja. Jag tyckte att jag såg att de kostade 2,29 eller någonting. Och att de tidigare har varit uppe högre än det. Eller så hyra jag. Det är också möjligt. Jag vet inte. Någon kan jag ju skriva arg insändare på Twitch-chatten. Ja, jag har nu redan öppnat tillräckligt med knivar. 3 stycken har jag haft ur mig. Så. Och 2 stycken varav var dugliga. Bra, jag har inte fått en enda kniv, ja. En kniv var så ful så den, jag måste sälja bort den eller trada bort den. Jo, jag såg den och köpte GTA 5. Ja, det var ju inte så illa det. Det var en ganska bra deal faktiskt. Mm. Det var knife history, kort och konsist. Mm. Jag spelar precis i matchen mellan Dino-klubben som vi höll på att käbbla bort där. Jag antar att vi var tippade vinnare där, men det höll på att bli riktigt tvärtom. Ja. De hade de ledningen eller var det Tassapia? De hade ledningen 13-12. Ni vann 12-3 första halvan. I vårt försvar hade vi ju en stand-in som ju för sig är jävligt bra spelare. Ja. Didde Dodde. Som sitter här på kasern. Han sitter i Dragsvik och gamar. Det var inte illa. Men alltså hjälten var ju ändå Tony Karlsson skulle jag säga. Herr ordförande. Det så? Vad gjorde han? Han drog sista fraggen till exempel. Och han levererade då den där behövdes som mest. Ja. Istället för att choka när det skulle ha behövts en prestation, så måste jag säga att han fick riktigt mycket väl godkänt. Ja, han är nog. Han är inte riktigt den som har spelat OVPs mest av alla heller. Nej. Jag vet inte vem som är det. Nej, inte någon av oss. Och de som såg på tidigare streamen så... Jag kanske fick höra lite så där inside vad jag nog kunde berätta om det här Onion Frying Couch Movers mentalitet och så vidare. Det har inte alltid varit så jättestabilt, och jag kunde nästan kolla den här scenarion som tänkte bli en riktig mardröm här med konfens tiltande och så vidare. Men jag har ju inga hört nu hur kommunikationen skedde där internt, men jag kan tänka mig att det var lite skrik i något skede. Har jag rätt? Ja, det var därför vi vann. Ja. Jag skrek inga före vi började vinna. Nej, okej, okay, bra. Bra, bra. Och... Ja, det var nu... Det var... Nu ska man kalla det för... Något bättre än vad de... Jag förväntade mig att de skulle skjuta så bra som de gjorde ändå. Så det är ju creds till Dino-klubben liksom. Jag tittar, det är ju bara vi som har varit sämst i världen, utan...
De har kanske fått en bild. De har ju blivit bättre säkert också de, ju mer de har spelat tillsammans. Att, om vi ska säga så här, att om du ska spela mot ett av de svagaste lagarna så ska du göra det i början. Mm. Ska, gör du det i slutet så är de ju förmodligen i sitt härdade skede. Ja, jag härdade. Tror att för många i PGCL så hade ju... det kan ju vara att det är första gången som någon överhuvudtaget spelar med samma medspelare så här mycket och intensivt under en längre period. För redan det att man spelar en match i veckan tillsammans med samma gäng så är mycket mer konsistens än vad heter konsistens på svenska, jag vet inte. Ja, vad det nu blir. Ja, än vad många gör när de spelar casual matchmaking. För då bjuder man oftast in hela sin friendslist och ser vem som kommer. Medan man här har hållit sig till samma gäng och lärt sig känna varandra lite. Ja, jag hörde att de var på väg in på servern här. Jag sitter och letar efter GoTV-IPen här från pgcl.fi. Ni kan ju väl se den in-game. Ni kan egentligen se alla matcher in-game. Mm-hmm. Om ni har CSGO själva så är det bara att kolla på valfri match. Ja. Vi väljer ju alltid att streama en eller två matcher. De som vi tippar att kommer att bli intressanta, men de är inte alltid... Vi har inte lyckats så jättebra. Utan jag tror att den här... De här 16-3-matcherna som är ganska tråkiga. Ja, men den här förra matchen var ju nog faktiskt en riktig rysare. Tur att vi valde den. Ja, vi hade... Hade vi någon annan rysare någon gång som vi streamade? Jag tror inte det. Nej, jag vet inte. Usch, det här borde man ju kunna spotta ur sig. Men jag tror att de flesta har varit stopps. Turbo Grizzly mot Reactive hittar GoTV-IPen till här. Den ska ju börja nu enligt schema om 3 minuter som man kan ju hoppa in på. Ja, det är ju värt att säga att om man väljer att hoppa in på GoTV själv så då blir man ju utan vår stream eller alltså våra kommentarer och så vidare. Eller så hör man dem med en delay för att... Det var mina skrotknivar när jag flashade på streamen också. Skrotknivar. Så att 3 minuter så ska matchen börja, 3 minuters GoTV-delay, så 5-6 minuter borde vi vara igång då tidigast. Jo. Så lite filler då. Talking heads, nu ska vi hålla på med här. Vad heter det? Hot air. Man skulle borde ha hyrt in något så här up and coming ungdomspolitiker eller något annat, tycker de typ prata skit. Ja, jag tror att jag har lyckats ganska bra med det shitpratet. Den där förra matchen så blev nog mycket mer att prata om annat än om själva händelserna i matchen. Men det var kanske lite det som är också meningen med den här så kallade secondary streamen till skillnad från mainstreamen, att det pratas lite mer annat där, att nu med konfen bakom spakarna så blir det mera CSGO. Och med Vilko bakom spakarna så blir det mera lite metasnack och så vidare. Ja, kanske lite kvickare på kameran då, eller kunna förutspå vad det kommer att hända och sånt. Men vi kan ju inte alltid låta den här autodirektorn styra för att den tycker att det är häftigt att ibland titta på en smoke som kastas på andra sidan mappen fast man kan förutspå att det kommer att hända på motsatt sajt. Precis. Hela laget eller fyra. 3-4 personer utanför den sajten och väntar den. Så står det någon och fejkar och kastar en smoke. Eller en CT rent av som smokar på Mirage och visar den det istället för att så missar man nästan första fraggen som när de går in och tar entry. Så. Ja. Autodirektorn är en bra sån här nödfallslösning. Jag har själv använt den när jag solocastar för att det blev lite väl mycket att hålla ordning på. Att det är redan lättare när man har någon annan med som lite håller koll på vad som händer i matchen. Så att känner man sig inga lika låst när man missar någonting. Mm. Men då lockar de det som... Jo, autodirektorn är säkert i längden bättre än om man manuellt försöker och inte riktigt har koll på fingrarna, så att säga. Hade ni autodirektorn när ni streamade förra gamen? Hörde, jag måste säga att eftersom jag själv är på min GoTV och Vilko har sin egen, den som sen syns i streamen, så jag vet inte hur Vilko kör. Just så. Han får skriva i chatten om han vet vad han håller på med. Ja. Hör du, vet du alls vad du håller på med, Jocko? Bara. Vad är det här för något? Okej, controller också. Jag har nog några kontroller. Jag skulle binda en knapp till den där Radio 3-an. För det? Keyboard någonting. För att det är den som man använder för att sätta på autodirektorn. Ja, just det. Ja. Precis. Ja, så om man klickar bort det så slipper man inga in utan det.
Just det. Vad det där skulle jag säga när vi nu håller på att prata shit här och shoutoutar Vilko och sånt här, så skulle jag också kunna säga till Tony, herr ordförande Karlsson, att han får gärna smälla in de här resultaten från förra omgången, eller från 18-30 matcherna på EGO-tournament. Om han inte gärna har gjort det. Fem spelare inne från Turbo Grizzlies här nu och fyra inne från React. Så vi är inte långt ifrån nu. Nej. Det börjar närma sig. Det jag satt här och fick hjärnsläpp, varför jag sitter uppe med streamen här, var att det fanns ju en straw poll för vad våra tittare tror att vem som vinner det här. Och jag tänkte länka den i Twitch-chatten och i lägga den som så här annotation eller newspost, vad fan det nu heter, där under. Så att vi kanske skulle få lite röstningar. Jo, och nu så ser jag faktiskt, vi fick lite kritik här förra streamen att vi inte har följt med tillräckligt Twitch-chatten. Men nu ser jag att det har kommit en fråga om vad pengasummorna representerar som syns under lagens flaggor och namn. Och det representerar faktiskt den totala pengasumman som finns investerad i laget för tillfället. Ja, alltså hur mycket de har köpt den runda, yes, alltså. Men också om någon dör så försvinner den spelarens investering från den summan. Så inte hur mycket de har köpt utan hur mycket det finns totalt just nu kapital. Jaså. Jaså. Och nu så börjar det match starts här. Ja, så säger Ebot, va? Ja, nej, utan så säger Ebot, ja. Så säger det här också. GoTV. De har redan upp båda två, det blir en knivrunda. Ja. Hurra! Ja. Det är alltid roligt. Roligt. Ska jag se projekt Autodirector på Knifehand? Jag vet inte om jag har Autodirector. Jag har den. Vi får se om det byter. Japp, så blir det då en liten step Riverdance först som Saber. Tills någon hoppar på. Förra matchen var det Konfen som var modig. Tog en solo kill nästan, tror jag. Jo, då var de ännu rädda för oss. Mm. Och sen fick de mode att börja ta det tillbaks. Det är bara 5 mot 2. De har märkt att vingar var så hårda. Och här verkar det vara som att Reactive skulle ha varit lite rädda för Turbo Grizzlies, eller så. Oj, oj. Ja, kanske de slåss med björnklorna istället för knivarna. Mollis har en egen batalj här med Wolfie. Och det kan vara ganska fiffigt det här egentligen, att divide and conquer, så att säga. Ja, en timme har de ju på sig. 58 minuter. Och Wolfie här så är det mitt i allt en 2 mot 3. Och det är inte alls omöjligt mera. Eftersom det, korven och plöven går taggade. Mest tryhard knivrundan. Oj nej! Det i PGCLs historia. En timme stabbing där. Tror du det var den där fake-planten som tog det här? Ja. Det var ett tappert försök och de fick faktiskt ner det till 1,5 på slutändan, men yeah, alltså one-sided. Men vad väljer de att gå då? Alltid när vi spelar mot er springer, säger korven. Jag vet inte vad det menar. Ja, men jag menar att de springer iväg. Nice English man. Mm. Ja, nu är jag just igång här. Jag ska ta, om jag hinner, få ut den här strapollen i chatten här. Så inget far. Vote here! Ja, just det. Och jag ska ju försöka följa med här chatten. Gör man mera skada med snyggare kniv? Det ska man tro, eftersom alla bara har fina knivar och snackar om det och de är dyra att köpa. Men faktiskt inte så. Fast man har hur fint skin som helst på vilket som helst vapen, så gör det inte mer skada. Och skulle finnas något sånt så skulle det vara lite pay to win. Ja, och då skulle det här spelet inte vara så populärt som det. Och vi är igång här. Turbo Grizzlies valde att stanna på polissidan. Ja, och här har vi nu hela Reactive står utanför B i princip och tänker göra en liten mini-execute här. De har ju inte allt för mycket att jobba med, men de har ändå valt att köpa två smokes och en flash här. Mm. Och resten är en liten lurker som kommer att få sig i ballen. Där flyger smoken en par till tunnorna. Lockar av en viktig position till sätena och kommer därefter in. Där står sorken och håller. Kassas av, får ner den. Korven.
får. Det var en lurker som kastade av. 3 mot 2, 4 mot 2 förlåt. De håller ändå strångt där trots att det såg lovande ut första sekunderna där på deras anfall. Ja, det var en kort sekund. Ja. De fick inte riktigt ner plebben där. Han står med röd HP i vattnet och håller ännu. Men vet ni, nu lyckades de faktiskt lura Grizzlies att overrotata till A. Så nu slipper de in på A-sajten och planta bomben. Det ska bli så. För bomben nej, ligger i... Den blev utanför B. Skulle vi ställa av att skicka kassasar på bomben så skulle de ha fått pengarna. Mm. Det här är nog en förlorad pistolrunda. 1 HP och 4 stycken kvar från Turbo Grizzly. Ja, det var det. Där sitter Wolf i en gula genom pannan för att avsluta hans lidande. Sorken med 2 kills. Korven, Wolf och Boy med en var. Och plebben som har ätit för lite ritifrutti fick ingen. Det var bara Kassasa som tog öppningsfräggen där. Han stod och höll connector-dörren tror jag. Missade den. Men han kom upp springandes från shorten sen så han måste nästan ha varit där. Ja, för där hände det också att den här Pung fick sig också från sin lurker-position. Det dödade connector. En scout har de valt att köpa till Kassasa också. Eller han köpte själv den. Han spelade annars mycket AVP. Vi på TG, de har boosts och grejer här. Var då någonstans? Du hade här vid toaletterna. Den missar jag med. 4 stycken, 5 stycken rörde sig mot A här utanför vässarna i parken, men de får nog ingenting gjort. De fick ner korven där, men resten i Turbo Grizzlies, de har ju alla SMG och kevlar då. Ja, men värt att nämna är att Reactive också hade en full buy, så att, eller inga full buy, men alltså en force buy. Där de köpt för alla sina slantar de hade. Därför är det så konstigt att de inte faktiskt fick mera gjort. Ja. Mer skada. Men det kan nog vara svårt ibland. Jag tycker nästan att de här force-rundorna, det är inte alls säkert bara för att du hinner på stålrundan att du kommer få de här gratisrundorna. Att det kan svänga ganska hastigt vid anti-ekon också. Ja, i er match så gick det ju så att ni förlorade pistolrundan och tog nästan. Jag tog det snabbt tillbaka sen, men de har ju sett det många gånger att du spelar ju väldigt lite trickjumping upp på lådan där och kassa så. Men det leder inte något. Så nu en full eko förmodligen väntas. Jep, ingen bombplant. Så inga extra pengar för terroristerna så de kör med en Glock-rally. Får se vad de väljer. Det blir knappast en så långsam runda utan det blir mera pang på rödbetan. Fullt in på B är väl den där klassikern på både Dust 2, Overpass och många andra maps. Så. Men det brinner anledning. I knutarna. Nu blev det stopp på tåget. Alla är rädda för elden. Alla är rädda för elden. Utan hopp vi. Korven får inte flera. Två. Kassasar på precis ner korven där. Och springer vidare. Snor åt sig en famma så. Ensam kvar än en gång. Mm. Och de tycks inte veta att han slapp förbi dit, så han kan nog komma att det verkar konstigt det. Jo. Kom det en follower här just. Så alltså, i ryggen på Wolfy. Och helt plötsligt. Får han kanske få en till? Nej. Nu har han väldigt. Det, trots det att han har fått ner ett par stycken så han har ingen kevlar och han har bara 82 HP att jobba med och ingen bomb. Nej. Så ska han nu få ner 3 stycken och lyckas få bomben åt sig eller någon dera liksom, så det är. Det måste nästan, det ska krävas ett stort misstag av TG eSports för att det eller ska eller så ska Kassasa hacka het i huvud. Jo, men det kanske inte ens räcker utan det måste nog nästan komma en fail från de andra. Och det är just det att den här famasen där är två skott de måste träffa för att åtminstone för att snabbt få ner någon så. Jep. De står ju alla på nästa full HP där så. Inte så oväntat så blev det 3-0 till Turbo Grizzlies där då efter att de har plockat både pistol och antik och så. Nu är första köprundan för Reactive här och de får 4 akon och en AVP på kassa så. Oh. Även en AVP på korven. Så korven kör genom toaletterna mot A. Håller lite passivt. Kassa sa är för senat vart han än ska. Han får köra en lite mer passiv vinkel. Kassa sa verkar köra mot lången eller vässorna här. Vi ska se om han räddar för. Korven håller där i vässorna också. Och korven levererar.
Det skulle bli en AVP mot AVP-duell här nu. Kassas, ja, kör. Det är nog möjligt om korven backar. Jag gillar det på lång, han är inte rädd för någonting. Det blir en lång duell här nu. Korven tittar precis dit som Kassas just ska titta. Och Kassas tänker hoppa upp på den här. Han väljer att bli boostad istället. Men korven ser rasken. Det blir lite back and forth där, men lite skott utbytes, men ingen träffar någon. Mm, det kan vara lite nervöst för pojkarna också. Ja, nerverna. Du ska säga att korven har den mer fördelaktiga vinkeln yep. här nu. Om inte Kassas A gör något. Va? Nej. Han skadar ju korven ner till 40 vapen. Okej. Okay. Jag vet inte om han lyckades se någon bit sticka ut där och wallbanga han. Eller så var det bara klicksinne. Ja, free damage. Klicksinne. Under, vi har haft lite tunnel vision på AVP-arna där. Under tiden så har Hobbyhorse sluppit in på site tillsammans med Muser där och de försöker få ner bomben. Men det slutar med att han står ensam kvar för att... Han hinner ner till B. Nej, han hinner ner till B. Nu blir det brått att ta... 20 sekunder. Ja, han fick en. Han fick en, men han dog med två flashar i bakfickan. Han kanske skulle ha fått flera om han skulle ha satt dem med. Länge vet jag. Det kan ju vara mer av oväntat att vika utan flashen också. Mm, mm. Det kan bli theorycraft om i många timmar hur det ska ha gått om man ska hiva en flash. Ja, jag tror det är snabbt för några runder till det. Men nu så har vi det att Reactive på en eko igen. Ja, det såg lite lovande ut för Reactive där. De fick lite free damage inom väggen på korven och lyckades ta sig in på A och trycka in första siffrorna i bombkoden där, men inga mycket era efter det. Nej, men nu är det en 1-mot-1 trade och de får ett vapen. Ja, de verkar ha kört på lite halv buy här nu. Vissa har pistoler och... Lite mindre än en halv buy. Ja, de har kevlar men ingen helmet också. Det är ganska smart så här mini-buy. Mm. Och hittills har de ju fått ner en spelare. Får de ner en eller två till så är det nästan värt det. Ser du, där var en till. Yes. Wolfie. Får de med AVP, kör kvar på A, försöker göra en flickshot där på... Två stycken som har missat en. Tredje. När inga AVP funkar så plockar man fram pistolen. Han tar ner Molly sen och Plebben har lite sprayparty där nere på B också. Får ner två andra spelare från Reactive. Inga bomben ligger på site, de vet troligen om det också. Får det. Bara en user kvar där och Plebben tar sin tredje där. Då var det rent av fjärde, vet inte faktiskt. 5-0 till Turbo Grizzlies på en ändå ganska så CT-map. Eller vad jag skulle säga att den har varit hittills i våra matcher. På proffsnivå kanske de har lite lättare att göra något mer. Vilko hade kollat upp det här och det var 57% CT-sided. Så inte alls så värst CT-sided. Det är så helt som Peros då. Men för många lag som är lite lägre i skillnivån så kan det vara väldigt CT-sided-mappen här. Terroristsidan är inte alls så lätt som man skulle kunna tänka sig. Men man kräver att man kan mappen väldigt bra och är van på den här mappen tydligen. Det är nog svårt att ponera det där just om amatörspel på den här mappen och CTT-sidet, för att lika bra om man som polis inte har lugn och inte vet riktigt vad man gör, så då är det ganska lätt för terroristerna att bara helt enkelt springa fullt och köra över. Eftersom man alltid har ett numerärt överläge. Och smoken laddad här nu, han väntar på att få någon signal på att de ska köra B-execute. Korven är boostad och ser faktiskt... över hit till vattnet, men han ser ju inte user som är här precis under. Nej, de har ingen kontroll över träsket eller shorten här utanför. De har en spelare i connector nog och tre stycken utanför B. Direkt reagerar korven med rappa countermolly och nade där och hålla AVP-vinkeln. Skjuter som flashar ner mot monster. De svärmar in på B-site här. De har bra rökt och de får... Ja, de lyckas få ner två spelare och få ner planten här. Nu är det 2-mot-2 läge här med Plebben och Boy på retaken. Plebben står kvar i vattnet ännu och Boy kommer via monstern. Han vill gå short istället. Plebben är med. Jag träffar han user som... Hur många fick han den där runda? Han fick åtminstone 2. 3. Yes. 60. Välkommen in i spelet. Bra prestation där, tack vare user Mauser. Vad heter han? Ska jag föreställa ett A det där? Mauser. Mauser, tack vare Mauser, så har de nu sin första runda. Ja. Och ekonomin faktiskt lite i kök. Turbo Grizzlies har det risigt på banken. Ja, de blev lite money-resettade där. Ja.
tvungna att ta en eko fast de har vunnit 5 runder i rad. Och långsamt spel av Reactive här också. Det är nästan som att de ska vara förberedda på att de har lyckats resetta dem. Det här var lite sneaky peek av korven där han lägger en finurlig rök och lyckas precis se över kanten på den där och hittar Mauser, kärnspelarna från förra rundan där. Mm. Blockar bort han i början. Wolf i fallet. Korven har också kevlar och helm. Majoriteten utav Reactive så tar sig lätt in på A här med att blocka ner AK mot pistolduell här. Mm, Sorken finns kvar ännu och lyckas ta en före han faller. Och Korven har nu en AK. Och kommer på ganska bra position. Får en och vet att en annan är där. Och han är även lebben bakom sig. Så. Ingen kevlar, inget vapen på handen, men snart har han AK han också. Så att två mot två läge är inte alls omöjligt. Ingen kit har dem, men om de jobbar snabbt här så kan det här vara en runda som Turbo Grystis lyckas ta. Bara de går in tillsammans nu. Nej, Hobby och spår ner lebben hastigt och lustigt där. Och Korven ensam i ett kvartsläge. Och Kassasa missar! Korven är helt blind här och skjuter nästan upp i himlen där, men bomben tickar 20 HP. Det här blev inte någon lyckad kvarts. Hobby Horse med free fire. Och så springer han säkert efter Kassasas AWP. Nej, han blev utan! Han fick inga den! Kassasas köper en ny han. Fyrk finns. Eller finns än så länge. För fem. Sin andra runda fick de nu. Och den andra i rad där så. Men nu ser vi en Korven sitter på 10 kills. Han tar en snabb ledning direkt. Ja. Det är nog... Han har varit stark. Han jobbar hårt för Turbo Grizzlies. Ja. Inte för att... Aggressiv pekar Wolfie där som lyckas flasha reaktiv spelare, men han ser inte han, så han har ingen aning om att de faktiskt hade en spelare nere i connector. Så det kan bli lite backfire nu när han blir instängd mellan Molly som har försökt i party tillsammans med Mauser. Och Mauser där, så har han även han Mauser i ryggen där från connector. Där kommer det sen, som förutspått. Så, två picks för reaktiv den här rundan. Mm. Är det AWP-duell igen här mellan Korven och Kassasa på lång? Oj, genom bilen där. Och styr en till, missar. Han sätter nog ganska så stabila skott. Är det back confirmed? Jag har inte sett något ännu. Nej. Jag tror inte vi har stånd här i vår lilla liga. Jag hoppas att vi inte har. Korven sätter en till, Mollis faller på sajten. Lite, han blir teamflashad där. Men Lika så har Reactive roterat i B och får ner punkten. De får positioner. De har märkt att de vill nog inte riktigt försöka ta A nu längre när Korven träffar sådana skott i någon. Nej, och Korven har det tungt eftersom plebben kommer att skjuta i ryggen. Blir han boostad? Mm. Och... Nej, det gör ingenting annat än en pipi. Då hinner vi svara på lite Twitch-chat-frågor. Det frågas när pengarna är begränsade, är det vanligare att man prioriterar armor, vapen eller granater? Det kan man också prata länge om. Men när de är begränsade så är det nog nästan så att det finns så många sätt som det kan vara begränsat. Att om de är riktigt begränsade så då prioriterar man bara att uppgradera sin pistol till en P250 eller en 5-7 eller Tech-9. Det beror ju på vad kommer du få för pengar rundan efter. Mm. Det är risk-reward där också. Du måste kunna det där ekonomisystemet. Så visst det vissa... Om vi säger till Ald Hisla som frågade här så ser vi att Konfen lovar att lämna in en grundlig rapport till nästa vecka. Det finns också vissa lag, Luminosity Gaming, alltså de här brasilianska killarna, kärnskotten, grabbarna. Så de prioriterar ju på sina anti-ekorundor, eller ekorundor. På Overpass till exempel så är det. De höll A-sajten med nades och mollys i princip. Det var det ingen kevlar och inga pistoler, de körde på USPA. Så släppte de in motståndarlaget på A-sajten och när de hörde att de plantade så hivade de in allt vad de hade. Och de fick många kills på det viset. Jag tror de vann rent av den där ekorunda. Det där är ju sån här nytänkande. Det är next level new meta-stappen. Det är därför som de lyckades vinna en av de största turneringarna i världen på det där. Yep. Men typ bara mixa upp det. Nu håller TG Esports att ta igen sig här med begränsade pengar. Ja, Wolfie blir inpunchad hårt utav Mollis där och blir nersprayad. Då kan man passa på att förklara konceptet aimpunch, och det är när man inte har köpt kevlar så hoppar och blir träffad av ett vapen
av motståndaren som skjuter på en så hoppar sikte grymt mycket. Ja, förutom att du har den vanliga rekylen på alla vapen som du ska lära dig att hantera och bemästra för att kunna skjuta så snabbt och mycket som möjligt, men ändå träffa så bra som möjligt, så har du ingen Kevlar, alltså ingen armor vest sån här, så skjuter fienden på dig då, så förutom att du tar mer skada så hoppar den med sikte mycket mer, och det är väldigt svårt. Det är nästan omöjligt att hantera den. Vi pratar så hard chansen att få till och med en line-up där, men fick inte den. Han blev lite tagen med byxorna nere där, men bomben fick de också ner, så att det ser ut att gått allting gott här. Du har nog två AVP på TG. Nej, de vet det, en AK. Men jag tror att de har starkt valt att det är Korven som spelar AVP och ingen annan. Man kan ju i princip, eller vad tycker jag, Konfen spela med två AWP på OVPS? Ja, har du två spelare som har AWP-skillsen så... Men det var helt bra att spela med två AWP, men Turbo Christis kanske vill hålla sin ledning och ta ledningen tillbaka, så det är alltid mer safe att hålla sig till fler rifles och helst bara en AWP. Mm. Det blir på de här rysse MM-gamesen där helst alla ska ha AWP, och så slutar man att man bara ger dem åt motståndarlaget. Mm. De här lägre nivåerna, så det brukar gå på det viset, oftast. Korven, stabil. Bra antifräschare. Ska vi se om han får en genom smoken. Han fick en till. Lyckas han, ja. Han står fortfarande kvar där vi. 3-3, korven nere. Ja, han dog. Han lyckades ta två stycken, sen fick de äntligen ner. Och Boy skulle kunna stanna här, det skulle vara väldigt bra för att han har... Han har Kassasa låst här, men Kassasa vinner den duellen och får en plocka ut två stycken av Mollis också. Det var fint. De försökte göra en lugn metodisk retake där, Turbogristis, ja. Men Kassasa levererar ja. Två stycken. Kills där från Pesky. Han hade en sneaky position. Det var det. Korven 16 kills på 10 runder. Vad ska man säga? Vad ska man säga? Ja, man ska säga som så att det var jag som droppade från Silver, så han är mitt Wondershine. Jaså. Och du. Jaså. Det är många som har velat ta korven under sina vingar. Jaså. Insett potential, jag menar jag och du. Nej, men han har... Alltså man ser ju resultat av ambition. Och hårt tränande. Och ta reda på och så vidare. Det här var en sån här lite snabbare runda som kanske inte är så intressant att... Det är osäterna på dåligt med pengar och inte ens skävlar på vissa spelarna, så att vad ska de göra? De kan inte göra nästan någonting om inte de råkar få gratis kills, så att de bara springer runt dem och inte kollar hörnerna typ. Då kan ni på papper kan de inte vinna en enda aim-duell eller en enda fight mot någon annan. Nej. Från Reactive, eftersom Reactive har överlägsna vapen och överlägsna kevlar och grejer så... Nu är det bara för korven att göra så mycket skada han bara hinner. Eller försöka spara vapen till nästa runda. Det också. Men han får ner två stycken och nu väljer han nog att lägga svansen mellan benen och springa någon annanstans. Kanske han får hemma den pungen nu här. Ja, de letar ju nog efter han. Och nu går han till position. Mauser. Ja, och Mauser hittade han till sist så. Jo. Men skadan är skedd. De fick ner massor med pengar och ekonomisk skada för Reactive. Så trots att han inte vinner runda så ligger han ändå på 19 kills och gjorde en jävla massa skada för. Men 6-5 för Reactive, de presterar bra på T-sidan nu. Jo. Och det där, han köper en AWP. Så det blev en force buy för dem fast de inte hade men så jättemycket. Men han är sen till B. Det blir inga några snabba picks där. Han kommer spela en passiv position. Och Reactive kör mot A. Och Reactive kör en snabb A. Och där har vi endast Oboy som står och håller en passiv vinkel. Så han kommer att höra stegen, men han väl skriker att det kommer A. Så han står ju fortfarande ensam där. Om inte de hinner rotera upp och hjälpa honom. Dragon levererar mot dig. Lite mer i byxorna kanske. Kills här. Sorken var nog snabb på att springa upp och hjälpa Boy då, han var snabb på... Korven kommer till undsättning, bomben är också på väg mot A, så det här kan bli
Oj, Hobby Horse. Hobby Horse hittar korven där vid trappan. Och Kasasala får ner bomben och tar en lite off-angle peek här från lilla lådan. Nu går det inte så stora. Det blir svårt. Han har också lite myror i byxorna här och kastar granater kors och tvärs och lyckas flasha sig själv. Står och håller bank i alla fall, så om de väljer att köra så ska han vara ganska så säkert död där då. Lämna den där sorken, men det väljer de istället att springa undan och spara. Och vi har 6-6. Faktiskt bra utav Reactive, de kan nog bra ta ledningen nu också. Ja, eftersom... Nej, men jag är kanske... Vi ska se på pengarna här nu för att... VG får nog köpa någonting. Nej, det får de inte alls. De har sparat två av AV:n och de droppar säkert den där AV:t är något. Men de har inte råd, det bara bullshit. Men de kommer att måste spara resten av gänget eller forsa att ta något billigare. Jo. Skrot. Vad väljer man sen? Vad blir det? Det blir en P250 och en till P250. Men Hobby Horse har tagit lite paus här eller lägga ut han också, så att... Korven har igen köpt för alla sina pengar. Men han blev ju... Blev han inte droppad av VP då? Det blev han säkert, men Kassasa hittade han direkt, så det var kortlivat. Jep. Jonlis hittar Roboy och tillsammans med Pjung så får de med Wolfie också. Nu har de nog hela A-sajten. Släppen och Sorken får nog se till att... Kanske få ett till vapen åt sig, men... Korven hashtag slow skriver han. Ja, om vi skulle ha sett den där fraggen så skulle vi kunna... Eller den där... Kommentera. Situationen skulle kunna kommentera om vi råkar se på något annat då, just så. Mm. Det finns mycket att se på. Man kan jo, inte alltid hänga med. Och när man inte kan lita på autodirektor heller. Hopp, Lebben hittar en mollis på bakgången som är ute och tar lite frisk luft där. Men han får lite bly i mun också så att det... Det är skadligt. Och han får inte vapnet. Han får inte vapnet, men han skulle nog kanske hinna efter det. Han är ute och seglar någonstans i T-spalm och sparar kevlar. Där är de båda två. Ja, det är lite tvärtom nu. Seterna i T-spalm och Terrorna i C-spalm. Ja. Requestas här, det här är till dig egentligen, det här kollektet. Vad sa du? Det frågas på Twitchen att om det kommer att göras en PGC-player-video med tillhörande Nightwish-musik efter att säsongen är slut. Och det är ju du som kanske är lite den magikern på den fronten. Jo, alltså där är nog en deadline på den där. 2027 ska den vara färdig. Bra. Så att den kommer att skapas, men det är inga riktigt någon full panik på den. Du kör med Angry Birds tidtabell. Ja, det är Blizzards when it's done. Nåja. Valve time. Precis. Där hade vi en finurlig boost där. Orven och... Vem hade han som ståpall där? Var det Boy eller? Och Boy säkert. Ja. Om det var vi två lästerna. Men de kommer ha hårt. Det ser inte bra ut det här för Turbogrisen. De har ju köpt den här rundan och de blir bara totalt nermejade. Reactive har inte tappat en enda spelare ännu. Enda de har fått till stånd är att halva Mollys HP går. No. Sorken får ner Mausern i alla fall. Så Sorken tog musen. Sorken tog musen. Jag vet inte vad Mausern egentligen betyder, men... Det kanske kan nog är... googla fram. Det är nog en mus. Yes. Idag är det en mus. Och de får force-buyar. Ja, det blir lite famas här och en Mag-7 och... Och har korven i bak. Ja, men det är ju sista rundan också. Så det är inte så konstigt att man köper. Det är en väldigt bra P-sida. Se nu, korven försöker på samma cheeky smoke-peak här igen. Men den här gången så var han beredd på den så han... Skjuta bort halva HP'n och backar av istället. Men får också en granat i famnen. Förlorar på den traden. Ja, 3 HP. Oh boy. Och så lämnar de Oboy där eftersom korven klampar undan så trodde de att det var fritt fram sen. Det var det inte alls. Lite misslyckad smoke där kanske. Men... Mm. Tre spelare från Reactive verkar vara på väg mot A här samtidigt som Hobby hostar sig in. Ganska djup på B. På bakvägen här, jag ska se om han inte kan sitta någon roterande säten. Men han tar Mollin i handen också! Lebben hittar lite snett där han. Han hittar Plebben i alla fall där, det skulle kunna gå riktigt illa där för... Ser det ut att bli 9-6 för Reactive det här. Om ja, 2-2. Korven börjar steppa upp här nu. Mm, korven har nog steppa upp, jag skulle säga att om inte någon annan börjar steppa upp och det skulle vara Boy då. Ja, det blev inga riktigt. Korven fick även ner kassan så att i 4 HP där, men...
Det blev och sitta med 20 kills på 6 vunna rundor. Första halvan, 20 kills. Ja, det börjar nästan vara smurfstats det där. Ja. Det ska väl vara 30 för det. På första halvan? Ja. Ah, ja, okej. Okay. Nej, men nu är det ju sjukt nu. Ja, faktiskt. Jag får säga det säget en som... Det är lite gamble med var de väljer att komma, just om han har den här aktiva rollen att han liksom spelar aggressivt och går och... Men då kommer vi till klicksense att vara på rätt plats på rätt tid. Ja, och det var han säkert för det mesta. Och jo. Så har vi det här att han gjorde mycket kills också som var lite retakes faktiskt. Mm. Och sen fick han ju lite sådana exit frags eller echo frags, sådana non-impact eller bara sådana. Ja. Jo, visst, men en fragg är alltid en fragg. Ja, nu är det ju ändå. Nu ska vi se, den här pistolrundan är ju förstås som alltid viktig. Ja, det blir en 2 mollys, 2 flashar, 3 smoker. Det kan vara lite mer avancerad taktik det här nu utan Turbo Gristis. De ska både elda och smoka grejer, de verkar bara ta sig in på ben och där flyger det iväg. Flashar och mollys. Smokar och mollys, det brinner bakom tunnorna. Och de plantar i röken. Och får först. Men det här kan Mollys ha prediktat. Det är bara så att springa in. Punktar headshot. Händer grejer här. Och korven faller. Wolfie ensam. Vilken alltså, svängning. Jag vet inte om de tog någon cookie cutter strat som båda har råkat se på YouTube. Eller Mollys bara råkat se han springa in i röken. För att han gick ju helt bara iskallt på kniven där han bara in i röken. Mm. Men kniven... Kniven det är ju mera är ju pengar. Ganska effektiv på kort avstånd. Och jo, motsvarar ju flera skott. Och jo, men det är ju inte bara en spelare som kom in utan det var ju 5 stycken från Turbo Gristis där att... Bobby Horse to paus igen. Så att en ambitiös pistolsträtt utav Turbo Gristis där men Mollys och lite andra från Reaktiv sätter stopp för den. Jo, det var fint. Pinta Mollys, inte bara kniven utan också headshot rakt efter. Men pung är i klistre. Klistre pung. Ja, det är ju sommar snart. Ja. Tre mot tre läge. Jag visste att alla samlade på samma plats, de har en clash. Sätena borde ha fördel här. Speciellt hon har fått ner korven och... Oj nej, Wolfie lyckas inte få. Sorken får nog ner en i alla fall för det han... Mauset och Triden rundan. Jo. De lite verkar säkra lite sin det här... marsch mot vinsten här med typ vinna pistolrundan och anti-eko här. De ligger på 11 nu redan. 5 rundor till för Reactive. Det skulle säkert vara en ganska kiva vinst för dem att ta... Jo, Reactive ligger ju på 7:e plats. Och de presterar även jättebra mot Roar. Förra veckan, tror jag inte ta emot dem. Cash shot. Och för lite... de som vet det så är det enda poängerna som Roar har missat just mot Reactive. De är ännu obesegrade om jag ska säga som så att de är inte våran yes. Än de har bara tajat en mot Reactive. Korven får ner lite... Katasa. Men det blir nog tungt med bara picka dollar mot. De har haft lite upp och ner games förut de här Reactive, att de har mycket vaknat i lev när de har börjat prestera. De fick ju stryk mot Reflax Junta, en riktig ja, stomp. Ja, och Inferno var den. Det var oväntat. Den var vi också säkra på att det här blir nog en jämn match. Eller enligt Chimito så var det inte alls oväntat för dem, men de visste att de var bäst hela tiden. Nej, de visste. Blade visste att han har sitt livs dag. Och inte bara han igen. Nej, det var inte bara han. Hade ju Norage med sitt klicksens också. Ja, klicksens. Klicksinne. Första köprundan för Turbo Gristis på Terra nu. Mm. Och en... ingen AWP utan 5 stycken AK'n bara. Mm. Men ändå är den ser ut att bli en lite långsammare runda. Korven med backup som de tar över Treski och Shorten här med Sorken och så hade de ännu och Boy parkerad där i konnektorn så att de behöver inte vara rädda för gnisslet heller. Kasasa verkar ha väldigt likadan spelstil som Korven. Och vill ha sina boosts.
boost så av ETSA grejer. Ja, så nu är det en nu är det boost på korven ute i träsket och boost på kassasa inne i... Korven drar och korven vinner det. Han råkar ju titta åt fel håll där också, kanske. Mm. Så han står och kollar ner lite mot short och long istället och kollar till höger. Jep. Så nu lägger de in lite smokar. Det här är ju absolut en sån match där man ser att båda lagen har... De är lite förberedda. Intränade strats och att det är inte något sånt, ingen deras lagarna kan bara springa in och lita på att de skjuter bättre. Jag vet inte, Wolfie verkar samtidigt vara på väg in på A här, fast resten av gänget tar B här, så att... är det någon sorts... Nej, det är väl en vanlig lurt. Det är bara Mollys kvar nu också, mot fem stycken mot Orbo Grizzly, så att om comebacken ska börja så är det ju liksom nu den här rundan då. Korven kanske hörde just att det tickar. Han hörde säkert att han bara trampade ihjäl den där och blev tassarna, så... Men han förlorade den fighten. Och för ner Mollys till 20-20 HP. Mollys har inte bort den nu. Nej, Mollys ska ha mer. Han kanske inte räknar med att vinna rundan, men jag tänkte att han skulle plocka ett par kills i alla fall. Jo, men det blev dyrt istället. Ja, Sorken lägger en raggarspray upp mot balkongerna. Behöver inte träffa huvud precis när fienden bara har 20-20 HP. Mm. Vilket de i och för sig inte visst, men korven ropar säkert jalla bara att han är låg. Jag taggade han så sagt. Ja. Så låter han. Och Boy verkar vara den här som hela tiden hamnar in i connectorn och korven till träsket. Att han kör en liten standard setup ändå på. Mm. Boy det är bra att göra så på länge. Ja. Och Wolfie verkar vara den där som hamnat utanför A där. Så Sorken får ner kassa så. Var hade vi Sorken någonstans? Han är också i träsket. Korven satt igenom. Och de borrar lite där igenom till. Det var Klicksinne som sa att det här är boost på. Jag tror det var det att Sorken fick en i short och sen fick... Ja, korven är ju taggad, du må säkert lite exchange. Korven fick tror jag också en granat i fötterna. 5-2. Och Boys campade här i connectorn som gav resultat, för det var en filur som pushade ner där från Reactive och han blev blockad. Så nu har de ett håller väldigt... B tills vidare och han får en frag. Och TG retirerar från B. De är på väg mot A. De verkar ha märkt att båda spelarna säkert höll till på B. Ja, och det gjorde de också, med Mauser är på väg snabbt till A med sin P90. Ja, de vet ju att Herra Hemonen var på botten där, men fick de även syn på Mauser. Och Mauser gjorde ett bra beslut i att fara nära när han hade en P90, men... Han blir snabbt HS-ad där. Mm. Och nu är det Eko. För Reactive. Ja. Det är så snabbt det svänger. En förmodligen runda till får nog Turbo Grizzlies på det här. Kanske två också, fastigheterna har två ekon. Så att om allt går enligt vad vi förutspår här nu, så är det 10-12 här om en eller två minuter. Beroende på hur snabbt de spelar. Och faktiskt så hade Reactive vunnit 9 rundor i rad före Oinkornen tar en dubbel. I det här fallet. Ja, de kör en snabb ekorush här. Och de lyckas få ner ändå två stycken. Hobbyhorse får en AK åt sig, men han bara 23 HP och Wolfie har picked up decent. Han har vetat att han är i lekpark. Och det visste även Sorken, så de hade han instängd och där faller han ner som ingenting. Yes. Två kills och en Eko. Fortfarande lite dåligt med pengar för att vara CTM, men de har tillräckligt för att köpa ändå. Det blir till... Vi kanske ringar köpa Head Armor eller skippa lite granater och några 5-7s eller lyxpikadollar, så får de nog garanterat vara utan i det här skedet. Det var dåligt med flashar, det är bara 4 stycken flashar på CT-laget och 2 stycken kanske. De ska nog hålla det här med aimen bara. Jep, positionera sig väl. Jag har lite glömt Twitch-chatten här, vi ska se om det har kommit någonting. Mollys, ensam. Står och håller utanför vässarna och party får syn på en utav Turbo Grizzly, som man bara visste att det finns många, många fler. Nå, Mauser kanske får syn på någon snart, eller han har rent av hört att de står och skuttar där vid party. De vet att det är åtminstone 2 stycken, skulle jag anta. De har bra headsets. Det är 2 stycken som står och har metel utanför A här. Jag kan ju meddela här emellan att vår fact-checker Vilko säger att Mauser är ett skjutmått och inte en mus. Ja, just det. Var det tyska? Nej, det är väl ett märke. Mm. Ja, Mausers lite
finurliga position där halvvägs mellan parken och vässorna så gav inget resultat. Fast han har smugit runt där hela tiden och inte haft ett knyst heller så hittade korven han. Mm. Och var en spray down, easy peasy. Mollis däremot, han får ner två han gör. Och oj vad det händer. Två mot två. Assasa får ner korven, plebben får ner. Ja, jag sa sekunder. Ska se få han planten när. Det blir plebben börjar bli nervös här nu när han hör att sätena närmar sig. Jep. Gör en fake plant, men nej, han har inte råd. Han har inte råd att göra flera snart. Fem sekunder. De måste köra på killsen, han hinner inte slänta mera. Nope. Skulle kunna ta det. Han skulle kunna ta det där, ja, men vad gör man? Vad gör man? De har gått om pengar i alla fall. Det roliga är där att skulle han ha kört på planten från första början så skulle han ju fått ner den, för de kommer ju inte utmana honom. Men... Vad är fake frågetecken kommer det i chatten där också, cause I shit. Ja, just jaha. Men 13 runder till reactive. Jep. Så förutspådda 10-12 blev inte. Nej, det blev inte alls av det. Istället är det reactive som tänker att vi ska vinna det här i. Mm. Men på CT-sidan, då är det bara 300 till. Korven tar första. Turbogrisen har köpt och de får två lätta öppningar då. Kassas har kört aggressivt i connectorn och var det Mollis som körde aggressivt var det i parken eller var det någonstans? Jag såg ut. Men nu har vi Maus här på en MP7 eller vad de heter. Jag vet inte skillnad på de där submachine gunsarna. Det är MP9. Nej, MP9. Okej. Så de har lite tungt. Han har inga granater heller. De har visserligen en flash och en nade och Molly och flash på pung, men... Det kan bli svårt att hålla det här mot 5 A. Där har vi timing. Mauser står just och jumpbekar från A-sajten. Alltså, är det ingenting utanför vässan och börjar röra sig mot B. Och nu kommer de såklart A efter att de har en mindre fördelaktig position. Hobbyhorse. Korven hittar Hobbyhorse med sitt klicksinne. Står ändå och håller trappan här. Åh, mot 5. Mauser kom igenom smoken. Korven såg honom nog. Kanske helst eller? Nä. Men de misstänker att... Oj, oj, vilken timing. Korven gör ett fiffigt spel, men det kommer inte att betala oss. Jävla på inte ännu. Nej, nu fejdar röken och de... Och han får ändå ner! Plebben! Hur? Plebben måste klia sig på nästa runda. Korven tar ena. Korven tar andra. Ja. Korven tar fyra den rundan. Bara. Vad ligger han på nu då? 32. Oj, oj, oj. Mm. Så. Resten av laget har 49 frags totalt, och han så, har 32. Han gör nästan lika mycket själv som resten av laget. Mm. Men fragmässigt i alla fall. 10-13 till Turbo Grizzlies nu, så de tar sig tillbaka i spelet med den där runda. Det är inte alls säkert för Reactive nu, som dessutom sitter med noll pengar på konto, så de väljer att köra en snabb B, Eko-rush här med lite dollar, och bara ner Wolfie. Mm. Den här spraydown. Ja, de får ännu plebben. De får ännu ner plebben, ja, så. Nu har både kassa samma och så borde få varsitt vapen åt sig. Varsin AK som de borde spara i det här läget då. Mm, men de får vidare. Korven väntar på dem. Timing! Korven får ena. Korven får andra. Kan de göra något ens där i det där läget när de... Han blir de lite typ instängda. Så kan man säga nästan. När de kommer utan kevlar på en och en. Det skulle inte alls förvåna mig om han närmar sig 40 bomb före det här slut ifall Turbo Grizzlies tänker ta kul. Comeback här och vinna här ändå. Mm, mm. Men nu har de igen en sån här quasi-buy med lite scouter och lite famater och väldigt... Jag vet inte riktigt om det är läge att göra det som reaktion. Nej. Skulle det kanske vara bättre att spara en runda och ta en ordentlig buy och stäng ner det här. Precis, att det här med det här scoutande och de här famaserna och halvskrotvapen, att kommer det faktiskt att funka? Jep. De har också jättedåligt med flashar. Och en stackars smokar som de redan har kastat bort. Kassasa har en decoy, men korven faller. Det kan ju vara avgörande. Ja, det är ganska avgörande redan det att Kassasa står och håller röken och de försöker göra något cheeky boost där över. Blir inte någonting. Mauser kommer in på Twitchen och skriver i chatten här medan han spelar. Kanske han har varit död eller han paus. Mm. Det var en stor höll mot lång där just då. Han väljer precis att backa före de börjar pusha in i parken från Turbo Grizzlies. Men sen backar de igen av så att... Nu verkar de alla söka sig sakta utanför B här.
Tiden tickar, de har ännu ett par sekunder på sig att bestämma vad vi har eller vad vi ber, men sen blir det nog bråttom. Mm, kan nog vara helt fiffigt ändå att ta ett steg tillbaka när de tappar sin in-game leader. Han får lite och de har inte fått en enda pick och det börjar vara 30 sekunder kvar nu. Så jo. Nu får det bara jolla in på B här och kasta in vad ni har och får vi in och sprayar ner dem. Oh. Är det i teorin? Men i praktiken så sätter Kasasa lite käppar i hjulen där och är Sorken. Och boy hittar han. Hauser från er Wolfie. 16 sekunder. Hauser, tiden tickar, bomben. Bomben. Det blir en panikplant här utav Lebben som är ensam på honom. Han får in den nu. Han får ner bomben men sen... 11-14, pengarna här, är... Här igen oväntat, Reactive tar 14 rundan nu va? Med sin force buy. Ja. Så det är en paus, det är taktiksnack. Det blev lite tilt mode och lite tactical turbogrissis där. Det där var inte alls riktigt. Att... Är korven så stor del utav deras lag att han blir plockad i början utav rundan att de inte får någonting gjort? De fick inte en enda pick eller någonting utan de fick köra fullt in på basen efter det och... Det verkar nog så. Och det lyckades Reactive hålla utan problem trots att de bara har famas här. Trots att de inte har någon flashar de jobbar med. Mm. Inga nades, inga mollis typ. Nej, det var nästan som att de använde sina smokes mot sig själv där. Jo, i princip. Jag vet inte, ja. Det var oväntad vinst för Reactive och Reactive är väldigt nära att ta hem det här. Men vad har de för pengar? Det räcker nog för TG eSports så de har nog mycket pengar. De har köpt redan och har 3000. Ja, en har ju 20 ton kvar så blir det en buy det här men det här är ju, de måste ju ta den här om de inte tänker köra på Tasapeli. Jo. Måste de det. Nu ska vi ju försöka hålla ögonen på Turbogristis, speciellt på korven om han kan leverera eller om någon annan kan steppa upp. Om Plebben eller Oboj eller Wolfie, om någon av dem kan göra någonting stort här, men de behöver den här rundan. Det behöver de verkligen. Men vi ska se nu när det är paus här hur det står till i ligan. Tonka var i bussen och satt in de senaste resultaten. Så och då har vi faktiskt Master Nob i ledning eftersom de har nu en match mer spelat än Roar och knyckte en vinst idag. De fick en walkover tror jag. Ja, mot unga killar. Unga killarna spelat tydligen inte sin match då. Nej. Så Master Nob har 10 vinster och det är, så det är 30 poäng. Det alla är spelade nu då, förutom den här, eller? Jag vet inte, The Source skrev just att någon match var 12-7, så jag tror att någon håller på ännu. Jag ska skriva Ibot säger. Jo, Master Nob med 30 poäng, Roar med 28 och Turbogrissus med 22. Nej, alla andra matcher är nu... Men nu ska vi hoppa in i spelet, för jag hörde att de börjar köpa av grejer här, yes, som var förmodligen andra. Det körde igång. 14-11, viktig runda för Turbogristis det här. Ja, du har sådant annat på rutan där, ja. Ja, vi tog, när du pratar om statistik så måste jag ta passlig grafik fram. Bra. Vi har någon sorts production value här. En AVP på korven och han verkar röra sig lite passivt mot lång. Han måste nog vara försiktig. Vi såg hur det gick när han dog först. Det är liksom, du måste ha lite mer lugnt och metodiskt nu tror jag. Vad tror du? Jag vet inte om han blir inflashad på lång utav boy. Det där är bra teamplay det. Men, de gör ingenting med den tror jag. De flashar, det var ingen som bika tror jag. Eller som missar den. Nej, kanske de bara försöker få någon respons från Reactive och se ifall de spelar aggressivt. Mm. Om det kommer counterflashar och så vidare. Nu står Sorken och blockar korven där för att få höra. Jag vet inte, jag tror att korven inte är så... Liksom, det verkar som att han ska ha Sorken och knivpika åt han och sen... Trada när Kasasa skjuter. Det är liksom vad jag tror när de håller på med sån här. Och det är ju nästan next level i alla fall för den här nivån. Men det är ett bra taktik. Men se hur passivt de spelar på Reactive. De håller från sajterna, de håller riktigt långt bak. De tänker att de ska ha sin 15. De är disciplinerade. De bjuder inte på ingenting, de ska inte ge något picks åt dem. Men Molly... Och där, korven med lite dålig timing. Han tar kniven i handen och kollar inte. Nu borde de gå snabbt då. Plebben tradar som tur är den där. Men de har de borde... Det är 20 om. Sekunder, det är 4v4. De måste köra in. Måste planta i smoken. Smokarna har de fått ner. Wolfie får ner. Wolfie får två. Wolfie levererar i sista sekunderna. Kasasa kommer i ryggen. Kasasa kommer i ryggen men de får ner bomben där. Oboj hittar Kasasa, det ser ut som att det blir en rysare av det här också för att efter det här måste Reactive antingen ta en lika konstig buy som senast eller ha en eko.
Så när korven faller så är det Wolfie som levererar efter att han blir matad. Där var det. Nu ska vi se, kanske de skulle ta en paus här reaktivt, men det behöver de inte för de tycks nog ha fokuset i kik. Och pengar har de också. Nej. Vi spelar på 3 spelare. Mm, men det räcker inte som säger att det är riktigt. Det räcker inte riktigt, nej. Det blir nog några droppar och någonting det ena och det andra här nu, så... Droppar lite picadollar och... Ska de nu... Turbo Grisis borde få sin 13:e runda på det här. Så det här ser ut att bli rysare. Det blir en ekorush till Connector. De kan nog överraska någon här, men... Det är för trappan där bara, men där står de boys som vanligt med 18. Men skotten räcker inga. Han räcker inga, han får ner en. 0,9 spelare. Kommer att söka vapnet, det brinner kring det. Men han fick det utan skada. Det här var den skummaste vinkeln jag någonsin har sett någon spela med AWP på den här mappen. Kommer du se på korven här, den står och håller stegan. Och tittar ner för den med AWP. Och duckpikar den rent av. Det är inga många pixlar man har att jobba där med. Nej, men han är ung och har reaktionerna i chic. Ja, millisekunderna. Vad det man ska ha för att vara olympisk sprint, han ska 120 ms reaktionstid. Man får inte ha mycket bättre heller för då blir man diskad. Nej, det är kulsvart. Så samma sak med CSGO, vi väckar de där snabbare reaktionstid. Det är bara fuskare som hinner skjuta snabbt. Nu är de i ryggen här redan. Eller ser jag fel? De lyckas nog plocka ner hobbyhors därför. Mr. Pung har en AK. Nu ska de nog ta det lite lugnt ändå. Var lite försiktiga här. Korven plockar på. Korven får ner deras spelare som har vapnet och sorken hittar mollis där. Sen är det bara mauser kvar. Det är bara skjutmåtte kvar. Men han lyckas smyga genom röken, han får en AK åt sig. Han plockar ner sorken, sprayar den även ner nästan. Nej! De vet att han är där. De får ner till sist. Vilken vilda väster. Det där skulle kunna bli stora spel för Mauser där, men han hade inga riktigt lotto och full rulle där. Han la ju en liten spray genom röken där, men det var inget som träffades av den. Bra försök! Jag såg också på streamen att du hade kameran rätt där och fick det. Bra captured. Så! Catch the moment liksom. Carpe jolo. Nu är det liksom Reactiv som börjar svettas mer än Turbogrisis. Turbogrisis har liksom hittat tillbaks, fått flowet tillbaka. Eller? Korven har en AWP också. Det är där att pika shorten med den, det är också lite skumt. Ja, 13-14, det här är nog spännande. Ska han bli boostad nu igen? Ska han göra någon boostplay? De har ju fått kills med det förut. Korven är nog, han vill upp. Han vill upp, vi fan är det. Men kanske de tar det vid räcke istället. Ja. Det här kan backfire eller det kan ge det. Hobbyhorse och... Han hittar Mauser vid tunnorna. Det är en öppning på B gratis. Riskfritt. Riskfri investering. Nej, det var det nog inte. Det var inte riskfritt, men det var han tappade nog HP på att göra det där. Så det var... Alltså, är de på vår... Det är Reactive på vår Teamspeak. För de säger att det är några random jappar. Det är nog inte... Vad jag vet, eller? Reactive är tom när de har sin egen Teamspeak. Ja, det skulle de ha på vår Teamspeak så skulle vi kunna banna dem. Vi har ju kanaler åt alla lag. Något att tänka på inför finalen kanske. Vi kan ge er privat lösen oskyddad. Jep, vi måste försöka påminna Reactive. Vi styr upp det. Och under tiden som korvens ryssar som man har hyrt in för att styra dem i Teamspeak. Sorken är kassasa och 3 mot 4 läge för Reactive. Ska det bli 14-14 det här? Bomben är nere. På AWP'n, Wolfie står med AWP, Korven står med AWP. Korven bombar ett väldigt lätt skott, han sätter sig lite svårare. Blir nejdad utav kungen upp. Kungen där. Sorken kanske hör det, säger det. Mollis blir snabbt nedsprayad och Sorken plockar även nästa spelare efter det där. Det känns ju som att de börjar steppa upp de här andra nu. Ja, vad kostar sådana här Teamspeak-störande herrar ryssar som de har hyrt in? Det är ju liksom nya DDoS. Ja, det är next level DDoSing. Det är så man vinner spel. Inga DDoS, det är liksom det är för obvious att serverna börjar lägga, de börjar lägga. Då kan man bara pausa, man ska skicka in huliganer som skriker i Teamspeak. Ja, det är ryss istället för DDoS. Den där nej, den var nog riktigt next level den också. Ska se, vem var det? Det var, de var på till custom fötterna åt varandra där. Oj. Det här är inga Allsprout Reactive förresten. Nej, de har ju inga vapen.
Nej. De har bara, de har forsat med pistoler. De har inga pengar och ändå inga vapen. Nej, de hade inte så råd att forsa med någon annan roller. Nej. Och det var en dålig timing att ha så här dålig ekonomi. Jag vet inte om TG visst om det, eller om de bara lyckades få två sådär lätt. För nu har de ju ledning garanterat. De vet att det är tre spelare kvar på reaktiv bara. De vet att de inte har ordentligt med vapen. Och de vet att de tar sin 15:e runda om de vinner den här. Så att allting är bara hemåt just nu. Jo. Turbo Grizzly som låg under ändå ganska mycket här för en stund sedan. Jo. Det har svängt. Och Turbo Grizzly gör ändå fiffigt att ta det lugnt. Ja, de kör i grupp och de kör tillsammans in. Och de metodiskt, de eldar bort de här vanliga hörnerna där de ska kunna stå just i en sån här runda när man har en 5-7 att jobba med. Yep. Hålla en close angle. Det ser vackert. Det är metodiskt, det är ett bra spel. Yep. Nu kommer de däremot in de här och gör röken, sin... röken, som lite överraskar förstås. Är det Mauser igen som är rökdykare? Yes. Jo, det var det. Han fick en. Bobby Horse kommer från banken, men han lär inte på... Jo, han får ner Robboy. Och de mycket mer till stånd. Står ensam kvar mot resten. Det är 15 och Turbo Grizzly. Ska de köra på Tai nu? Reaktiv, vad ska de göra? De har... De kan nästan forsa bättre den här rundan än man kunde förra. Mm. Så de, nu i retroperspektiv så borde de nästan... De borde nästan ha liksom haft en full eko förra. Jo. För att köra på en Tai. Jo. Eller då skulle de ju åtminstone haft en chans på det. Nu är det liksom... Men det är ganska identisk Vai nu som då de, som de hade när de vann. Överraskningsrundan, så kanske det är deras grej. Att överraska med de här lite billigare vapnen. Mm. Men, jag tror Turbo Grizzlies vet om att det inte var så bra med pengar fortfarande på CT-sidan. Jo. De håller passivt. De också, jo. De väntar på pusharna. De gör ingenting oväntat. De vet att nu att Reactive spelar passivt och de har säkert inte ens något bra vapen. Att... Nej, väldigt försiktigt kommer de smygandes. Gör samma som sist, bara så ska ni nu plocka det här. Men det måste vara lite nervöst också. Att han spelar bra nu och Kasasa står ju med scouten där, det är ju... Ja, det är några HS med scouten, han kan gå lite falen eller... Vem är det som brukar vara den här scoutmeistern så? Mm. Och igen gör de så att Torken får agera liksom isbrytare här. Åh, du ser korven, men han skjuter, han borde kanske ha väntat. Du behöver sitta scout HS från Kasasa nu om du ska taja det här, men... Tilt flash. Korven är lite högmodig där nu. Tänkte just säga att Wolfy såg ut nästan till springa om Mollis där, men Mollis hittade han till sist. De gick lite på insidan och utsidan på vässorna där om varandra. Under tiden så stormar han fullt ner för connectorn, för det är ju bara 25 sekunder kvar på klockan. De måste in på B, de måste få ner bomben här. Vi ska ganska nollåt att taja det här spelet för att de vill få ner bomben. Och Reaktiv håller! Nu är det nästan full panik här hos Storbagristet. Det är en taj! Det blev en taj! Och det var nog bara ett mockout av Turbo Grizzly. De höll inga koll på klockan. Nej. Det måste ha varit det. De blev lite för lugna och lite för metodiska. Vi satt och skröt här över hur lugnt och sansat de kommer, men det var ju inte så jättebra sen sista. Ja, de hade handbromsen i på motorvägen. Det blev inga till något där ändå, så... Nej. En taj och en showcase. Vi har lyckats välja riktigt bra matcher den här veckan. En 16-14 och en 15-15. Kan det bli bättre? Jag vet inga. 2-15-15 kanske. Nej, nu är det kul att någon vinner också. Vad säger det här om ligan? Om man har Tony Carlson att knappa in då snabbt, månne. Jag får vinna resultatet så kan jag slänga upp den grafiken här hastigt och lustigt. Så. Vad har vi för... Ja, Fexis Joe här och Patty i Twitch-chatten. Roar hade vunnit idag, skriver... The Source. Men väntas nu. Om veckan sända drak om det inte. Så det första spelet som blev 15-15 tag var det här. Och enligt mig så var det då. Var det Reactive som spelade bra den sista rundan? Nej, inte egentligen. Det var nog Turbo Grizzly som tappade. Det var ju nog också Reactive körde med sin hemliga recept på att köpa en scout och lite famaser och sånt. Men vad gjorde den där scouten den här rundan? Ingenting, tror jag. Nej, men det var ju liksom psykologin där att de vet att de vinner de där rundorna. Oho. Oho. Jag tror att... Några spelare från Turbo Grizzlies är lite besvikna på hur de lyckades taja det där, för att de hade ju det. De hade det i säcken redan, det var i påsan. Ja.
Reactive, det var ju till lika Reactives sista match faktiskt det här. Ja, de har på grund av hur det bara blev med skedulering och 13 lag, så de har ingen match nästa vecka på Nuke. Och jag ser också att Tonka faktiskt satt in poängerna, och Reactive ligger nu 20 med 17 poäng. Så de är så gott som säkrade. Vi har två matcher, om vi vinner båda slipper vi förbi dem, men då faller de till 8:e och vi till 7:e, och det har ingen betydelse, utan vi är klara, eller de är alltså klara till playoffs. Så, det som senaste är resultaten spännande är att om vi inte vinner en enda match nästa vecka, och om Jallislussen vinner en match, de har bara en match, om de vinner sin match nästa vecka, så kommer de förbi oss. De tar sig till slutspel. Yes, och skuffar ut oss till liga. Så att ska vi nu ta på pappret, så borde vi få stryk utan rör, och vi borde just vinna mot Shaili. Nej, vänta, vilka är det? Är det Shaili? Ja, nu vi ska spela. Vi har mot Shaili. Ja, Shaili och rör. Men de 8 som är säkrade då? Om man kollar på... 7 som är säkrade. Ja, 7 som är säkrade, förlåt. Det är Masternob. Jag tycker det är bra att vi har lag som är utspridda över Finland ändå, hela svensk Finland. No, inte bara svensk Finland, det är ju lag uppifrån norrare Finland, från Pampastrakten. Vi har lag från lite Ekenäs, lite från Åbo, lite från Pargas, lite från all... Ja, och lite nog språkgränserna brutna också. Jag tror att Masternob pratar lite finska. Och jag tror att de är från Åbo och Pargas, om jag inte har helt fel. Roar är alla Pargasbor, eller ursprungligen Pargasbor. De är på andra plats och säkra för finalen, alltså för slutspelet. Svenskspråkiga Pargasbor. Turbo Grizzlies, Åbolag, svenskspråkiga. Club 5 Ever på fjärde plats, Pargasbor. Mixed språk, de har Kase som är finskspråkig. Jag tror att de alla är från Pargas. Ja. Och Vestlagsjunta är ju från Kimito. Yes, jag antar att de är svenskspråkiga allihop. De flesta, ja. 99% skulle jag säga. Okej. Okay. HSMFÖ är ju... Det ska vara intressant att veta hur de har hittat till den här turneringen. För de är ju lite outsiders på det viset. Men de levererar ju, de är kan med. Du säga på vilket vis? Jag tror inte att... alltså om du bor uppe i... Pampas, att hur fan skulle du ha hört om något? Nej, det var det jag menade. Jag visste inte att de var från Pampas. Så... Jag har för mig att de var därifrån. Okay. Jag tror att de var. Jo, ett lag har vi. Men var det? Ja. Jo. De är vår Pampas-lag. Från HSMFÖ. Nu har vi också Jallislussen är väl. Jag har misstänkt att någon var från Vasatrakten där. Okej, ja. HSMFÖ är alltså på 6:e plats. Och de är klara för slutspel. Ingen kan sänka dem. Vi har lite från... I vårt slutspel ändå lite en live från. Ja, att man får se om det skulle vara kul om någon skulle visa sig på länne. Men ja, det är jag tvivlar på att man åker 400 km för det. No, nu hade ju åkt 400 km för länne förut. Lite större skala. Nej, ja, men det kan ju vara roligt om man har möjlighet, så varför inte. Ett roligt veckoslut. Du får kolla YouTube-videon och spola tillbaka. Vad skrivs det här i chatten? Ja, men för att fortsätta på slutspelarna, så Reactive är alltså klara för slutspel. De kan inte ramla ner. De kan trilla ner om vi vinner en match och Jallislussen vinner. Nej, de har bara en. Nej, de kan inga trilla ner. Nej, de är 21:a är säkrade. 21:a är säkrade i slutspel. De som hänger löst är alltså Onion Frying, det vill säga ditt och mitt lag. Yes. Och Jallislussen som eventuellt kan ta sig upp. Jag tror inte att unga killarna kan ta sig upp längre. De kan få 6... nej, de har bara en match, så de kan bara få 13 poäng. Och lite synd! Ja. Jag tror att de hade nog kunnat ta sig in på 8:e plats ifall de skulle ha gett någon walkover. De har ju gett idag en walkover till Masternob också. Okej, kanske på pappret de inte skulle haft en chans mot dem ändå, men finns det någon annan match kanske som de skulle haft en chans? Man vet inga. Nej, men det är ju också det att den här tiebreaken kommer ju att ske, alltså om två lag hamnar på samma poäng, som skulle vara möjligt om vi förlorar båda våra matcher och djungelkullarna vinner. Så det första vi kollar på är vem som har haft mest sån här stand-ins som inte registrerade
Ja, du ska ha dina 5-6 spelare som du har anmält dig med helst. Yes, man har anmält 6 spelare och har man inga 5 av dem på plats på en game day så måste man... Så har vi tillåtit att man får ta in utomstående spelare förutsatt att de inte spelar i en proffsliga och att de inte spelar i ett annat lag i PGCL. Och vissa lag, och det var helt enkelt för att se till att det inte blir så många walkovers. Så jag tror att det här är oss många gånger. Hur är de här? Team Sovb, det finns ingen som har noll poäng i ligan mera. Nej, de fick en tag i första veckan. Just det, jag missade den eller? Nej. Jag har inte noterat den, kanske någon annan har. Vi har nog pratat. Det är ju bra det, ingen är nolla i alla fall. Nej. Alla har minst en poäng. Och det där, ja, men Dino-klubben, Shelly Biainu och Team Sovb, de har inte mera chans att komma till slutspel. Ska men vi säga? Team Sovb har däremot chans att stiga till och med 2 positioner förutsatt att Dino-klubben förlorar båda sina matcher. Eller att Shelly Biainu förlorar sin enda match och att Sovb tar 2 vinster. Eller en vinst så kan det röra om i grytan där nere på botten. Så säga finaltippade... Enligt våra best of ones forsade maps som vissa aldrig kanske skulle ha spelats vissa lag mellan varandra på de här mapparna. Mm-hmm. Ifall de inte var tvingade så då är finaltippade Master Knob och Roar. Men när det är best of threes sen då fick det säkert bli i slutspelet. Mm-hmm. Det blir det. Och då folk får banna och picka sina maps så kommer yep. det till vara en helt annan historia. Det kommer det, det kommer det. Då får alla spela åtminstone en av sin favoritmap. Och då kommer det nog att bli lite mera... Big Ben facing. Ja, nu är det ju en liten metagame i sig själv, det där pickande bandande också. Så att best of ones, det är ju alltid upsets i den fasen. Eller det kan bli upsets. Och det kan också vara överlag att någon spelar mycket sämre best of ones. Mm. Så säg nu att mitt i allt har vi Club 5 Ever eller Westlag Syjunta som på best of threes vinner mot allt och alla helt plötsligt. Precis. Fast de i best of ones inte vinner. Men först måste de vinna mot varandra. Det var kul att du nämnde just Club 5 Ever och Westlag Syjunta för att de troligtvis blir att spela mot varandra. De ligger på samma poäng just nu med helt nästan identiska stats här med 11 spelade matcher och 7 vinster, 0 jämt och 4 förluster på 21 poäng. Så... Yeah. De kanske hamnar mot varandra, ja. Vår pokal är för övrigt, som vi teasade om igår, det blir en pokal till vinnaren. Så är den där. Ja. Den är på verkstaden för tillfället. Den är det. Jag. Och den blir läcker. det kommer att bli fint. Det ska vara alltså bli en vandringspokal. Ja, så jag såg att Tsykora från Team Roar hade skrivit på som kommentar på vår teasbild. Att sådana skulle man nog kunna vinna ett par och ha i Pireus eller i Frendi på hyllan. Men man får högst ha den i några månader eftersom, om man inte vinner på nytt förstås. Och de ackumuleras inte eftersom de är vandringspokaler. Man får istället sitt lagnamn inristat fint på guldbrickan. Det var ingen som orkade vota på Strawballer. Det är nog ledsamt. men jag tror ingen skulle ha haft rätt, eller alla skulle ha haft rätt, för det blev en taj. Mm. Det där nästa vecka torsdag så är de sista gruppspelsmatcherna eller vad blir det? Alltså de här sista ligamatcherna på. Yes, gruppspelsmatcherna. Och sen veckoslutet där på ska slutspelarna vara. Mm. Det blir. Se hur mycket vi får streamat utav slutspelarna. Ja, det vill jag säga illa så slipper ju inga lökarna till slutspelet och då har du alltid tid i världen att streama. Ja, det har gått ont. Men vill det se jävligt illa så tar vi oss till final och vinner hela skiten. Ja, och då får vi kan streama något. Det är tur att vi har Vilko som ja, kan men förmodligen, jag skulle inte finaltippa oss själva här så att jag kommer förmodligen att vara med och streama finalen själv. Förmodligen ja. På plats. Jo, det blir kul. Så att om det dyker upp något lag så måste vi ju köra live. Jag tror det blir årtiondets län, ja. Eller PGC-län, alltså bortsett från Åbolanderna förstås. Men årtiondets Sildalalän. Och jag vill gärna shout out till Gamylena som möjligtvis sitter och tittar på oss idag. Att ja, den här Dropbox-länken du nämnde innan, var hittar den? Kan du länka den åt mig? Vilken? Dropbox-videon, ja, vänta lite. Det här skulle kunna vara en liten sån här avslutnings... ja, du får prata på lite, jag ska söka här.
Ja. Berätta något kul. Idag sken solen. No, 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 men det, och vi satt inne och spelade CS. Hur känns det? Men ja, dagens bortfall också berodd på det fina vädret. Där hade vi den där. Jag ska se om jag kan öppna den direkt i webbläsaren och få in den. Det går snabbast så kanske. The tweet. Har någon annan skrivit något här nu då? När kommer All-Star-matchen? Ja, den måste väl komma.